Power Walker VI 650 SHL LCD. Öppnande av låda, upppackande och ett första test. Ganska så behändig låda kan man säga om teknik. Prylar och dess lådor egentligen inte så mycket. Tyngden antyder ju att det finns en UPS med batteridrift i. Lite grimskrams, kabel. Förpackningsmaterial. Givetvis lite utmanande att öppna den när man håller i kameran i ena handen. Men det löser vi då. Genom att vända lådan upp och ner. Instruktionsbok. CD-skiva. Garantibevis. Och ett kasta inte den här enheten i papperskorgen papper. Ganska så överflödig information eftersom man ändå kommer att ladda ner eventuell mjukvara. USB-kabel med en vansinnigt tråkig färg, men vad har det för betydelse? Kabeln sitter ju fast i enheten. Lite skyddande plast. Lite skyddsplats på displayen. Där har vi enheten. Powerknapp. USB-utgång. Display. Precis som modellen antyder. Ganska så behändigt format. Väger några kilon trots allt. Baksidan. Två stycken power outlets. Och ja, för de som använder telefon fortfarande så finns det ju spänningsskydd. Liten sladdhållare som inte riktigt vill samarbeta med en hand. Meter kabel ungefär. Jag pluggar väl in den och ser vad som händer. Hur displayen kan tänkas vilja se ut. Så. Ja, då är den ipluggad i varje fall. Så här ser den ut. Onekligen ett behändigt format. Så nästa steg blir att ladda ner och testa PowerWalkers programvara i Windows. Och steget därefter blir att testa den mot FreeBSD.